Då så har klockan passerat alldeles precis 14.45 och jag vill bara säga hjärtligt välkomna till alla er här som är på biografen Borgen i Visby och ska få höra oss berätta lite om guldgruvan 5 år senare. Vad har hänt och har denna guldgruva förbättrat vården? Och då är det 45 minuter som vi kommer vara här tillsammans och sändning görs även via vår webbplats. Vilket innebär att vi får inte prassla för mycket. Och dessutom så gör vi så att alla frågor tar vi och koncentrerar till efter sändningen. För sändningen är 45 minuter. Men därefter kommer det vara möjlighet för frågor. Så nu ska ni få möta lite olika personer som har intressen och engagemang i registren. Och det är från 5 olika register. Det är från nationellt prostatacancerregister. Det är från nationella diabetesregistret. Det är från svenska reumatikerregistret. Det är från hjärtregistret Swedeheart. Och det är från äldreregistret Senioralert. Så på 45 minuter ska vi försöka lotsa igenom detta. Så därmed så startar vi. Kika lite på film. Kvalitetsregister är bra för patienter därför att den skapar en plattform för gemensamt lärande. Och på det sättet så är kvalitetsregister bra för alla. Patienter, forskare, professionen och beslutsfattare. Jag tror att vi vet nu att vi allihopa sitter på otroligt mycket erfarenhet och kunskap. Men just nu, som vården ser ut idag, så finns det inget sätt för oss att systematiskt byta den kunskapen med varandra. Kvalitetsregister gör det möjligt att göra det. Kvalitetsregister gör patienter mer delaktiga genom att helt enkelt bjuda in till att lämna information. Att lämna data om hur man mår, hur man har det. Och också genom att involvera patienter i utvecklandet av kvalitetsregister så kan man ta vara på vad det är som är viktigt för patienter och se till att man helt enkelt ställer rätt frågor och samlar rätt information. Vi jobbar med våra processer och det kan vara det lokalt med förbättringsarbete. Det kan också vara så att vi ser att vi inte har resurser till det och då blir det en lednings- och styrningsfråga för att ge rätt behandling. Vi kan dessutom sen följa upp om de förändringar vi gör verkligen leder till förbättringar. Då måste vi återigen och se, titta på resultatet och snurran går. Det andra slutsatsen vi kan dra av det här det är att vi faktiskt inte vet riktigt vad vi ska göra. Att kunskap saknas. Och då är det en stark signal. Då måste vi använda det verktyg vi har, forskning. Och det kan vi göra med olika saker och det beroende på frågan. Vi kan också idag använda registret för att ställa forskningsfrågor. Och både aktivt pröva saker och ställa forskningsfrågor. Och på så sätt generera ny kunskap som vi sen kan tillämpa. Och det vi ser här då, det blir att det, kärnan i kvalitetsregisterarbetet det är att jobba med att ta reda på hur ser våra patienter ut? Vad gör vi med dem? Vad får vi för resultat? Och det är att sen analysera och tolka detta och att presentera av det här så att det blir ett användbart verktyg för de här olika syftena. Det vi också måste komma ihåg att det här är ett verktyg. Det kan inte göra hela jobbet själv. Vi är en del av en kedja för att förbättra för våra patienter. Och vi är beroende av att det här verktyget används av, på olika nivåer. Av professionerna, av ledningsfunktioner, i forskarsamhället och så vidare. Så att för att vi ska få full utväxling av våra register så måste hela kedjan funka. Det tror jag vi kommer att se på de exempel vi ser sen, hur viktigt detta är. Bara för att illustrera det här med lokalt förbättringsarbete. Vi ser att kvalitetsregistren används allt mer som ett viktigt verktyg för det här. Och ett exempel från diabetesvården här, barndiabetesvården, där man kan se att genom att följa
förändringsarbetet man gör, kan man se, får jag effekt? Blir det verkligen en förbättring? Och här, utan att gå in på detaljerna, så kan man se att med tiden går, när man har sett in sina åtgärder, kan man se att vi på en viktig parameter i diabetesvården har fått en förbättring. Det andra vi gör, och där kvalitetsriskerna är lite unika, vi har inget annat instrument idag för att samla in patientrapporterade mått, vilket har blivit allt mer vanligt i kvalitetsriskerna. Här kan vi exempel se från RO-registret hur patientrapporterad livskvalitet, förändring i livskvaliteten efter insatt behandling. Och då kan man ju se att det finns intressanta variationer i hur mycket patienterna upplevt förbättring av den här behandlingen med olika landsting. Och det kan man ju också fundera på, vad är det vi gör som leder till de här resultaten. Så det kan ge oss viktig information som vi inte har någon annanstans i systemet. Ledning och styrning, där vet vi att öppna jämförelser, väldigt mycket i öppna jämförelser idag bygger på kvalitetsregisterdata och som används i allt ifrån landstingsledningar ner till sjukhusledningar och kliniknivå för att fundera på, ger vi rätt behandling, får våra patienter i mitt landsting den behandling som de borde ha. Och där har kvalitetsregisterna också haft en väldigt stor betydelse. Det sista området vi såg där, det är kring forskning, och där kan vi se en väldigt glädjande utveckling hur mycket nu registren används och producerar internationellt gångbara vetenskapliga artiklar som faktiskt idag när man har tittat efter publiceras i finare tidskrifter än genomsnittlig svensk klinisk forskning. Och vi har sett alltså på en femårsperiod en ökning med 215% i publikationer. Så här är en framgångssaga. Ja, det var vad jag tänkte säga allmänt. Och sen kommer vi då snart efter en liten filmsnutt få se mera exempel på detta. Kvalitetsregister kan förbättra vården dels för att professionerna, läkare och annan vårdpersonal, bättre får kunskap om vad som fungerar och hur patienterna upplever vården och olika behandlingar och metoder. Det kan också förbättra för underlätta för forskare, eller rättare sagt, det möjliggör forskning på många områden. Och dessutom så kan det ge underlag för beslutsfattare att fatta beslut om hur man utvecklar vården, hälso- och sjukvården framöver. Så att det finns, alla aktörer har nytta av breda och goda kvalitetsregister med hög täckningsgrad. Så där, ja. Hej, Thomas Järnberg heter jag och jag är då registerhållare för Sweetheart som är då ett exempel på ett kvalitetsregister i Sverige. Och jag tänker då prata om vad Sweetheart har inneburit. Att det har inneburit 20 år av förbättring inom hjärtsjukvården. Och sen så tänker jag prata lite grann om det här sista årens satsning. Att det verkligen har inneburit ett lyft för oss som kvalitetsregister. Sweetheart registrerar en stor del av hjärtsjukvården redan och alla sjukhus deltar frivilligt för att sjukhuserna vet att det här är bra, det här leder till förbättring för dem. Tittar vi på patientnivå så har vi en 100% täckningsgrad vad det gäller olika ingrepp. Det går inte att göra ett ingrepp vad det gäller kateterburen eller ballongvidgning eller hjärtkirurgi utan att ha möjlighet att vara med i det här registret. Däremot vad det gäller hjärtinfarkter så missar vi fortfarande en del. Det är framförallt de allra äldsta patienterna och de med små hjärtinfarkter. Där missar vi fortfarande lite grann. Det är ett helt webbaserat system så nu vårdgivare och nu även patienter registrerar rakt in i registret online. Och registret producerar då såna här online-rapporter där då vårdgivare kan titta varje vecka, kan de följa upp sin kvalitet och titta hur gör vi just nu. Man kan jämföra sig med sig själv över tid men även jämföra sig med andra sjukhus. Sen har vi också rapporter som man kan använda i samband med patientmötet. Vi jobbar stenhårt med den här biten, det är att försöka integrera registret med patientdatajournalen. Än så länge så är det bara Borås som lyckas göra det i Sweden, men vi har stora förväntningar att man inom Västra Götaland kommer göra det inom det närmsta året och även Stockholms läns landsting ligger väldigt nära att lyckas med den här biten. Och sen så varje år så brukar vi då slå ihop Sweetheart-data med andra hälsoregister vilket då skapar en väldigt användbar forskningsdatabas.
Och nu tack vare den här satsningen så kan vi då komma med en årsrapport. Förut så kom vi med den ungefär i september, oktober, det vill säga nästan ett år efter. Så att det var lite sent att sitta och prata i september om vad som gick fel året innan. Nu tack vare den här satsningen så kan vi då komma med vår årsrapport. Den kommer redan i februari nu, 14 februari på Alla hjärtans dag. Och det här har inneburit ett fantastiskt lyft för oss, för nu är sjukhusen, de vill verkligen ha årsrapporter, för nu kan man ju direkt börja jobba med vad som hände året innan. Men om man ska verkligen förbättra vården så att säga, så duger inte årsrapporter, utan då måste vi ha de här online-rapporterna som hela tiden visar för verksamheten hur går det just nu, hur har det gått den här veckan så att säga, hur har det gått den här månaden. Och då har vi de här online-rapporterna, så här kan till exempel mitt sjukhus då jämföra och titta på hur ser det ut då med andelen öppet kärl inom 90 minuter vid stor hjärtinfarkt. Det är någonting som ett mål som vi har, och då kan jag se att mitt sjukhus ligger bra till, att vi når grönt, vi når målvärdet. Vi ser att vi hade en liten dipp i februari, men annars har vi legat bra. Men vi kan även se att andra universitetssjukhus lyckas något bättre och några lyckas sämre. Och vi kan även titta på andra kvalitetsindikatorer på samma sätt. Och det här är väldigt bra för oss när vi gör förändringar, att vi hela tiden kan följa upp och se vad som händer. Riksias kvalitetsindex, det här är fascinerande. Det här är ett väldigt enkelt sätt att stimulera till förbättring utav vårdkvaliteten. Det här är alltså ett sammanfattande mått på ett sjukhus vårdkvalitet vid akut hjärtinfarkt. Det här är 9 stycken kvalitetsindikatorer. Vi gjorde en omfattande journalgenomgång för att titta hur stor andel av patienterna borde verkligen ha de här olika behandlingarna. Och då kom vi fram till vissa nivåer. Och då gav sjukhuset 1 poäng om man nådde upp till den här nivån. Om man var nära till det så fick sjukhuset 0,5 poäng. Och så här såg det ut 2005. Vi fick en del kritik för det här, för en del menade att så här kan man inte mäta kvalitet på. Men intresset var enormt stort, både från professionen men även från allmänhet och beslutsfattare. Och alla jobbade med det här Riksias kvalitetsindex. Så frågade någon inom hjärtsjukvården vilket kvalitetsindex de hade, så visste de det då. Så att säga. För det här var någonting som alla tänkte på, och ingen ville vara här nere så att säga. Så här såg det ut 2005, och tittar man sen på utvecklingen, hur det har sett ut då 2011, samma index. Det här är alltså en fantastisk förbättring som det här har lett till. Så att om ni tittar här, om man hade 4,5 poäng i 2005, ja, då var man topp 10 i Sverige. Men hade man 4,5 poäng 2011, ja, då var man inte längre topp 10, utan då var man näst sämst i klassen. Så att säga. Det här visar hur alla sjukhus verkligen satsade på det här, och vilken fantastisk förbättring vi har haft i Sverige. Och det här har gjort också att vi har inte varit försiktiga med att göra jämförelser internationellt, för vi har vetat att vi är faktiskt väldigt bra på det här. Och det här är alltså en jämförelse. Här tittar vi på Sveriges alla sjukhus från Kiruna ner till Ystad. 40% av de här sjukhusen har kranskärlsröntgen på plats. Vi jämför oss med de 15-20% bästa amerikanska centra där alla har kranskärlsröntgen på plats. Och vi kan ändå se, sen har vi även England med som en liten basjämförelse. Men det som är intressant är att i Sverige gör vi mer ballongvidgningar på mindre hjärtinfarkt. Det är någonting som är väl visat att det minskar risken för återinsjuknande än vad man gör på de 15-20% bästa amerikanska centra. Så det är ganska fantastiska resultat. Och tittar vi sen på dödligheten så kan vi se att den akuta dödligheten har mer än halverats. Vi har gjort en hel del statistiska analyser och vi kan säga att det här beror på en förbättrad behandling, ingenting annat. Och när vi gjorde den här ganska uppmärksammade jämförelsen mellan Sverige och England så kunde vi se att vi hade en 3% lägre 30-dagars dödlighet efter hjärtinfarkt än vad man hade i England. Vi kunde också genom statistik visa att om de brittiska patienterna hade fått en svensk hjärtsjukvård istället så hade vi kunnat rädda mer än 10 000 människoliv. Så det är ganska fantastiska data. Och det här publicerades i Lancet. Men vi har fortfarande förbättringar att göra. Det här är ett exempel då på andelen patienter med öppet kärl vid stor hjärtinfarkt inom rekommenderad tid. Har man en stor hjärtinfarkt, då ska man öppna kärlet inom 90 minuter om man gör akut ballongvidgning. Inom 30 minuter ska man inleda proppupplösande behandling. Och här ser vi då att vi har fortfarande en stor variation i landet. En del beror på geografin, men vi ser ändå att det finns en stor förbättringspotential.
Och det här är ett annat bekymmer, och det gäller då livsstilsförändringar efter hjärtinfarkt. Här ser vi då att det är mindre än hälften av patienterna som når då målvärde för blodfetter inom ett år. Och vi ser att det är en stor variation mellan sjukhusen. Och det här är ännu värre, andelen som har deltagit i fysiska träningsprogram. Återigen, mindre än hälften av patienterna deltar i de här träningsprogrammen, som vi vet sänker dödligheten. Och vi ser återigen en stor variation. Swedar har varit väldigt framgångsrik vad det gäller forskning. Vi publicerar årligen, så ligger vi på en 30-40 artiklar, och då är det då i de allra bästa internationella tidskrifterna. Men det mest intressanta är att vi hade 2014 så hade vi 32 forskargrupper som ansökte om datauttag. Så det här kommer innebära en fullständig explosion i antalet publikationer. Det här kommer sannolikt innebära att vi kanske har 100 publikationer per år. Det är som inget annat kardiovaskulärt register i världen faktiskt. Och sen så har vi också infört någonting helt nytt, ett nytt koncept, och det är då en registerbaserad randomiserad klinisk prövning. Det är alltså att man kombinerar randomiserade studier med register. Och det här är vår första sån studie som vi gjorde, TAIS-studien, som vi då publicerade i New England Journal of Medicine, vilket är den främsta medicinska tidskriften. Resultaten var inte det mest intressanta. Utan det som var mest intressant, det var reaktionen från det vetenskapliga samhället. Och det, vad man sa så att säga, det är att the randomized registry trial is the next disruptive technology in clinical research. Vi har fått enormt stor uppmärksamhet kring de här nya registerbaserade randomiserade studierna. Just nu pågår då 3 stycken studier. Vi inkluderar en som avslutas i år, Detox, 6600 patienter, där vi då efter 100 års användande av syrgas ska vi nu ta reda på om det är bra eller inte. Och sen har vi 2 andra studier som vi håller på med. Så att det här kommer leda fram till enormt mycket ny kunskap. Och det här är alla som deltar i de 72 sjukhusen. Tack för mig. Ja, hej, Sofia Gudmundsdotter heter jag. Jag är registerhållare för Nationella diabetesregistret, och jag tänkte ge en liten bild av vad registret har lärt oss och vad vi kan göra. Tänkte jag. Så. Jag har hört lite om forskning från kvalitetsregistren, och det gäller ju också diabetesregistret. Och här är en studie som publicerades i New England i höstas, som visade då att dödligheten bland personer med typ 1 diabetes är fortfarande väldigt hög. Högre än vi trodde, och det var faktiskt jag blev chockerad när jag såg de här resultaten, och det blev mycket reaktioner på detta. Men vi kan ju inte sticka huvudet i sanden. Vi måste se det här, och det är tack vare registret vi kan belysa detta, att till och med vid välkontrollerat diabetes, så jämfört med populationen, är dödligheten fördubblat. Och allt eftersom blodsockerkontrollen är försämrad, så kraftigt ökar dödligheten. Vi måste veta detta, vi måste förstå det, vi måste förbättra oss. Men det väckte mycket känslor, och det är bra, då vill vi göra något. Och det är då huvudresultatet som jag har visat er. Sen, det här är från igår också, som väckte känslor, att då har vi samkört registerdata med övriga register och tittat på inkomst, socioekonomi, status och resultat. Och då ser man att faktorer som inkomst har enorm effekt på utfallet. Och här pratar vi till exempel om personer med typ 1 diabetes i den lägsta inkomstkvintilen har fördubblat dödlighet. Och detta är Sverige 2015. Hårt. Bitter sanning. Så vi måste jobba hårdare, vi måste anstränga oss mer. Och vad vi har gjort då i registret, det är att ut med data. Inte bara att jag som jobbar på kliniken kan se det, eller att jag kan se det i en årsrapport, utan alla, också ni, kan titta på sjukhusnivå och på vårdcentralnivå. Och jag tror att det är det enda resultat vad gäller vårdcentraler där det ligger tickande online för alla er.
ndr.nu/knappen. Då kan ni se er egen vårdcentral, alla andra vårdcentraler, och förändring över tid och som sagt jämförelse. Och det väcker känslor, det driver oss framåt. Och nu är det mycket arbete som pågår nu med förbättringsarbete utifrån registret. Jag ska ge er ett lite exempel från ett landsting, det är Örebro. Och här gäller det då patienter som har väldigt högt blodsocker, vilket är då väldigt, som ökar risken kraftigt. Och då ser ni att Örebro låg längst nere här 2010. Det här är direkt från knappen, det kan man själv ta fram. Man hade legat längst nere ganska länge. Och till slut blev någon tillräckligt taggad av att ta tag i detta. Och ni ser 2014 på medicinkliniken att typ 1 har kraftigt lyft sig. Och samma gäller primärvården, låg så lågt och så nu ligger näst bäst i klassen. Och vad var det som hände? Det tror jag det viktigaste var att landstinget och professionen gick tillsammans. Att man verkligen ville detta. Man accepterar inte längre år efter år att vi ligger så här dåligt. Utan här gick professionen och landstinget tillsammans och jobbade stenhårt på att ändra. Och det kostade resurser, mycket jobb, men resultaten kom. Och vi fokuserar nu väldigt mycket på att inte tillåta de här höga värdena, att göra allt vad vi kan för att få bort de som ligger alldeles fel. Och här är då med typ 1 diabetes och där vi har så bra data på att det verkligen förkortar livet om man ligger så här. Och då är det många kliniker nu som har projekt om just de som ligger högt. Och vi ser på mycket rapporter att man trodde att det skulle tränga undan andra aktiviteter, men det gör det inte. Utan det blir ett sätt att jobba och det hjälper alla. Även övriga sjukdomar på kliniken och så där. Det blir ett sätt att handskas med att jobba resultatinriktat. Här från knappen direkt. Nu vet jag inte om ni ser färgerna, men rött är riket. Det är alltså att om man har många som ligger väldigt högt. Och vi hade till 30%, 31% som ligger så här högt. Det är inte alls bra. I blått ser ni då min region, Västra Götaland. Och så ser ni längst ner sjukhuset som vi tittar på nu. Det är Angereds sjukhus. Och då ser ni den här fantastiska fina trenden. Vi har brutit den negativa trenden vi har haft. Och ett sjukhus som verkligen gör fantastiskt fina resultat. Och i Angered är väldigt invandratätt och man har tyckt att det skulle bli extra svårt där, men då jobbade man extra smart och har fått väldigt fina resultat. Så mitt budskap är att data ligger där online för er alla. Titta och förekom och lär känna dina data och sätt igång förbättringsarbetet. En sista sak. Dödligheten som sagt är fortfarande hög vid typ 1-diabetes och vi måste täppa alla hål som vi kan. Ett sätt kan vara att insulinpump kan vara bättre behandling. Och imorgon kommer en pressrelease om just resultat där vi har tittat på effekten av insulinpump. Och det förefaller som insulinpump kan minska dödligheten vid typ 1-diabetes. Och då ser vi hur det varierar i landet. Det måste vi också ta till oss och diskutera. Tack. Nu ska jag berätta om hur vi i NPCR, prostatacancerregistret, försökt skräddarsy behandling för prostatacancer av lågrisktyp. Och det har vi gjort för att minska risken för överbehandling. Först då, vad har vi tittat på? Jag har tittat på den tredjedel av män som har en prostatacancer med mycket lågrisk eller lågrisk tumör. Och vad är då det? Jo, det är alltså en prostatacancer som är lokaliserad till prostata. Man har PSA under 10 och man har en Gleason-summa som är 6 eller lägre. Det vill säga på mikroskopisk undersökning så ser tumören snäll ut. Och vid en mycket lågrisk cancer så har man också en tumör som inte syns på ultraljud. Och man har mindre än 8 mm cancer, det vill säga lite cancer på biopsierna.
Och då har vi tittat i vårt register och tittat hur stor är risken att dö av prostatacancer för en man som har en lågrisk prostatacancer. Och då ser ni här då på x-axeln antal år efter diagnos och på y-axeln procent som har dött. Och då ser ni att efter 8 år är det ungefär 1% som har dött av prostatacancer, ungefär 10 gånger fler som har dött av andra orsaker. Men trots det här, den här låga risken att dö av prostatacancer, så var det tidigare väldigt många män som blev behandlade med operation eller strålbehandling. Och risken för impotens är stor. Risken för urinläckage är ganska stor också. Och det finns även en risk efter strålbehandling för ett besvär från tarmen. Så hur kan vi då undvika den typen av besvär? Jo, aktiv monitorering. Det innebär alltså att man kontrollerar patienten regelbundet. Man mäter PSA 2 gånger om året, man känner på prostata 2 gånger om året och man gör också regelbundet nya biopsier av prostata. Och om det finns tecken till att tumören är aktiv och tillväxer så behandlar man då. Och hur har då aktiv monitorering använts i Sverige? Ja, här ser ni då en bild som visar hur man har använt aktiv monitorering i Sverige för mycket lågriskcancer. Där vi 2009 använde ungefär 63% av patienter med mycket lågriskcancer ställdes på aktiv monitorering. Och år 2014, som är det senaste vi har data för, var man uppe i 91%. Och det är högst i världen. I många andra länder är man här nere någonstans 10-15%. För lågriskcancer, där är det så att inte alla av dessa män ska behandlas med aktiv monitorering, har vi gått från ungefär 35-63%. Och för medelhögriskcancer, där det ibland kan vara anledning att använda aktiv monitorering, där ligger vi kvar på ungefär 17% användning av aktiv monitorering. Och hur har vi åstadkommit den här förbättringen? Jo, dels så kom ju riktlinjerna för prostatacancersjukvård 2007, där det fanns direktiv hur man skulle göra. Och vi har sedan givit feedback och återkoppling till alla kliniker i vår årsrapport som är öppen ner på sjukhusnivå. Det finns regionala processledare som också har återkopplat de enskilda klinikerna. Men vi vill göra bättre och det finns andra saker som vi också vill förbättra. Och då vill vi göra vårt arbete på ett smart sätt. Och smarta mål för kvalitetsarbete, de ska vara specifika, mätbara, accepterade av alla, realistiska och tidsatta. Och därför har vi konstruerat något som vi kallar för koll på läget. Om vi nu fokar upp på den här 6:e indikatorn, aktiv monitorering av cancer med mycket låg risk, så ser vi att just för den här kliniken då så hade man uppnått en väldigt gott resultat. Man hade 21 av 22 patienter ställdes på aktiv monitorering. Vi har också ställt upp då målnivåer och den här kliniken nådde med de här 21 av 22 upp till den översta nivån med sina 95%. Man kan också jämföra sig med riket som då nådde 91% i fjol. Och man kan också titta på tidigare resultat på den egna kliniken för 2010-2013. Och de här 95% renderade då den här kliniken 2 poäng på den här indikatorn. Och då har vi alltså 10 stycken kvalitetsindikatorer på detta vis som rapporteras i den här styrpanelen online i nästan realtid på vår plattform. Så sammanfattningsvis så har vi kunnat skräddarsy behandling för lågrisk prostatacancer genom att analysera våra egna insamlade data, genom att göra en formulering av en behandlingsstrategi och ge återkoppling till verksamheterna för att genomföra den strategin. Tack. Hej, Anna Trinks heter jag, registerhållare för kvalitetsregistret Senior Alert, som är ett kvalitetsregister för äldre personer, 65 plus används det här registret mest för. Vi har även personer som registreras som är yngre, men det är utformat för äldre personer. Och det här registret används ju inte bara i kommunal eller i landstingsverksamhet som vi har lyssnat väldigt mycket på nu, utan det används jättemycket i kommunal verksamhet.
Idag registreras det i 287 kommuner. Det är tre stycken som inte registrerar. De flesta landstingen registrerar i det här registret. Och det handlar om är vårdprevention, förebyggande vård. Vi vill att man sätter in insatser innan någonting händer. Vi vill att man gör en riskbedömning, man planerar åtgärder, har tittat på bakomliggande orsaker och gör uppföljning på att ingenting faktiskt händer. Och det är inte alltid helt lätt att mäta någonting som inte blir. Men det är precis det vi försöker göra. Och det handlar om, det är fall, undernäring, trycksår, ohälsa i munnen, blåsdysfunktion. Det här är saker som inte ska behöva hända bara för att man kommer i någon form av vårdkontakt. Att man flyttar in på ett äldreboende, att man kommer in akut till sjukhus, så ska man inte behöva komma därifrån med trycksår till exempel. Som flera har sagt här tidigare så handlar det ju faktiskt inte bara om att vi registrerar i våra register. För det blir inte bättre bara för att vi matar in massa data. Vi måste ju göra någonting med de här uppgifterna också. Och vi brukar prata om att man ska ha ett strukturerat arbetssätt. Man ska mata in sina uppgifter i kvalitetsregistret, plocka ut sina uppgifter, göra uppföljningar och förbättringsarbeten. Göra ständiga förbättringsarbeten. Är det så att vi bara matar in data i ett kvalitetsregister, då slösar vi på vår tid. Vi ska vara rädd om den tid vi har och utnyttja register. Det här är en bild som kommer ifrån en tjej på Mälardalens högskola som heter Martina Sammer-Meranius som har studerat vad är det som händer när det kommer kvalitetsregister och ska in i verkligheten, i våra verksamheter. Vad är det för någonting som måste finnas på plats? Och hon har bland annat tagit fram att det måste finnas en tydlig målbild för verksamheterna. Och det måste finnas ett tydligt ledarskap. Sen, när vi har alla de här sakerna på plats, så kan vi lägga på vilket tak som helst. Då kan vi ha vilket kvalitetsregister som helst på plats. Men har vi inte de här strukturerna, då är det jättesvårt att börja använda ett kvalitetsregister. Men vad händer då om man har den här strukturen, om man använder Senior Alert? Vi kan ju se att det är väldigt stora skillnader i landet som många har påtalat här. Vård och omsorg ser väldigt olika ut runt om i hela landet. Vi kan se att trycksåren minskar för hela Sverige. Både i kommunal verksamhet där man har långa vårdtider, men även i landstingsverksamheter där vårdtiderna är väldigt korta, så minskar trycksåren. Och det tycker vi naturligtvis är jätteroligt att det går framåt. Men vi skulle önska att det finns en nollvision för Sverige. På samma sätt som vi har nollvision i trafiken så borde vi ha nollvision i hälso- och sjukvården. Vi kan också se att viktminskningar minskar, och det kan ju vara lite konstigt. Men när man kommer till ett sjukhus eller när man bor på ett äldreboende eller är i hemsjukvård till exempel, så ska man ju inte hålla på och rasa i vikt när man är gammal. Det är vi som är lite yngre som gärna vill gå ner i vikt. Men är man 65-80 år, då ska man inte rasa i vikt. Och det här ser vi händer när man arbetar aktivt förebyggande. Då minskar viktminskningarna. Men vi grottar oss ju gärna lite djupare i det här och funderar på, vad är det då? Finns det någonting som utmärker sig lite mer som en påverkansfaktor till att man inte går ner i vikt? Och då är det faktiskt så att om man börjar titta folk i munnen så händer det saker. Vi förde in munhälsobedömningar för några år sedan. Det här var med vilda protester i Sverige.
Man vill inte titta folk i munnen. Det sköter tandvården en gång om året. Men började man titta i munnen, göra strukturerade bedömningar, sätta in rätt åtgärder, så påverkar det viktminskningarna. Vi såg även att även om man inte arbetar med munhälsobedömningar så går folk ner i vikt mindre även där. Men det var så tydligt att det påverkar ännu mer om man faktiskt gör de här bedömningarna. Vi kommer att föra in lite nya områden. Vi får önskningar ifrån bland annat öppna jämförelser, att utvidga det här registret, mäta mer saker. Vi står och väger lite hur mycket orkar vår hälso- och sjukvård mäta och hur mycket använder man sin utdata i andra änden. Vi kommer att göra mätningar i samarbete med Folkhälsomyndigheten där man kommer mäta vårdrelaterade infektioner inom kommunerna. Kommer vi börja göra i höst. Och vi kommer att börja studera psykisk ohälsa bland äldre. För det vet vi hänger ihop väldigt tydligt med de här områdena. Tack så mycket. Hej, Sofia Annestam heter jag. Jag är registerhållare för SRQ som är Svensk Reumatologis kvalitetsregister. Vårt kvalitetsregister innehåller en modul för patienten som patienten själv lägger in sin egen data och sen kan man titta på det vid vårdmötet. Så kvalitetsarbetet börjar i själva vårdmötet och det är där som allt händer egentligen. Vi är också världens största register över biologisk behandling till patienter med reumatisk sjukdom. Och precis som man nämnt tidigare så är det genom att kombinera data från vårt kvalitetsregister med andra register så man får väldigt bra forskningsunderlag. Den här grafen kommer från en sån forskningsrapport där vi tittade på tiden till diagnos och sjukskrivningsgrad. Och då ser man här får man sin diagnos. Här är antal månader före sjukdomsdebut eller diagnos. Och här är tiden efter. Och då ser man här är så mycket sjukskrivningar som försiggår i befolkningen. Och det här är hos patienter med nydebuterad ledgångsreumatism, RA. Och då ser man att redan ett halvår eller drygt det innan diagnos så är det människor som blir sjukskrivna på grund av sin sjukdom. Fast de kommer inte till diagnos förrän här. Och fastän vi är ganska duktiga på att behandla med till exempel biologiska läkemedel så är det ändå så att vi inte får ner den här sjukskrivningsgraden utan de ligger kvar så här. Så här har vi ett problem som vi behöver ta oss an och det här är så här ser det ut för ledgångsreumatism. Det är ännu tydligare för en del andra reumatiska sjukdomar, ankyloserande spondylit och psoriasis artrit. Och det här tog man se an i Stockholms läns landsting där man tillsammans med Karolinska institutet startade 4D-programmet där 4D står för fyra diagnoser där artriter är en, bröstcancer, diabetes mellitus och hjärtsvikt är de andra. Och där man satte upp den här målbilden där kvalitetsregister är en väldigt tydlig del i hur informationsinfrastrukturen kan se ut för att vi ska kunna få bra beslutsstöd för patienten, för vården och för forskningen. Och där vi vet att kvalitetsregister tillsammans med biobanksprover vid olika tillfällen ger ett otroligt bra, en otroligt bra infrastruktur för att bedriva ännu bättre forskning än vad vi gör idag egentligen. Men problematiken som vi identifierade i 4D-projektet, där jag var en del men också jobbade med hela SLLs reumatologi och även primärvård, det är ju att vi behöver bli duktigare här framme. Att hitta patienterna tidigt när de får sina tidiga symptom och kunna ställa diagnosen tidigare så vi kan sätta in de här jättebra behandlingarna mycket tidigare. Och därför så behövde vi lära oss mer om vad var det egentligen som hände här borta. Varför tog det så otroligt lång tid?
Och då intervjuade vi ett drygt tiotal patienter där vi såg att det hade tagit jättelång tid för att komma till diagnos. Det var människor som kanske var 45-årsåldern som fick en ny knäled på grund av ledgångsreumatism, och det är ju någonting som absolut inte skulle behöva ske när det finns så bra behandlingar. Den här kartan togs fram av ett dataföretag som heter Ocean Observations efter att man hade intervjuat de här patienterna. Den gröna linjen, det är när man går rakt fram till diagnos här borta, och det går framåt hela tiden. Det inte blir några upphakningar som ger fördröjningar. Och de här röda är fördröjningar. Och då ser man att fördröjningar kan ske på ganska många ställen i vårdkedjan. Patienten själv kan fundera och kanske lägga om kosten, köpa nya skor om man får ont i tårna innan man söker vård. Och sen när man väl söker vård så kan man på olika nivåer bli hemskickad ut en diagnos. Man kan få kortisonbehandling, en kur som vi vet inte är korrekt behandling. Man kan hamna som ortoped och få en ny knäled. Och när man får besked från någon vårdgivare att det inte är någonting som man behöver bekymra sig om, då kan det bli ytterligare patientfördröjning. Och sen när man börjar närma sig reumatologen, ja, då backas remissen för att den inte innehöll det den skulle. Och sen kan det vara så när man kommer till reumatologen att man ändå inte blev tagen på allvar riktigt, för man kanske inte hade symptom precis just den dagen. Så det finns ganska många chanser att det kan gå snett på vägen här. Och det vi också försökte förstå var, när går man ut på nätet och söker? För att kunna förbättra, är det så att vi skulle kunna stödja patienterna på något sätt utanför vården? Och då är det så att man går inte ut, i alla fall de här patienterna vi intervjuade, de var inte ute på nätet och sökte innan de hade varit inne i vården, utan det var först här när man hade fått ett besked som man inte var riktigt nöjd med och man kände att man inte hade fått riktigt hjälp. Då gick man ut på nätet och sökte information. Och det ledde oss fram till att ta fram ett webbstöd som blev klart under hösten förra året och testades till viss del i SLL. Och sedan januari, slutet på januari, så finns det här via 1177 vårdguiden. Vi har 25 000 medborgare som har gjort det här, hela det här testet som tar 5 minuter ungefär att göra. Och som ger ett strukturerat stöd, kunskapsstöd för patienten. Som man också kan ta med sig svaren på de här frågorna till sin vårdgivare. Så ni kan själva gå in och titta på ontledarna.nu och testa och se. Så att man har med sig någonting. Det är lite som att man med sig en kompis till vården. Så det här hade vi möjlighet att göra via 4D-projektet. Och det vi också gjorde redan under förra året, det var att vi införde ett nytt arbetssätt. Vi slutade backa remisser för artriter i SLL på Karolinska universitetssjukhuset. Vilket gjorde att man tog emot 250% fler patienter och gjorde och hade också ett mycket snabbare arbetssätt när man screenade patienterna med ultraljud. Och man tog också biomarkörer på alla patienter i tidigt skede. Och resultatet av det här ser vi faktiskt redan nu. Vi trodde nog inte att vi skulle kunna se resultat redan för 2014. Men det här är Stockholms siffror, tid till diagnos för ledgångsreumatism. 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. Och då ser vi att Stockholms siffror sjunker. Medan de nationella siffrorna ligger kvar på en, i alla fall inga stora skillnader. Så det här är ett sätt där kvalitetsregisterdata kan driva en förändring av organisation och också funderingar på, kan man göra på något annat sätt än vad vi gör idag? Tack! Genom kvalitetsregistren så får vi ju fakta. Och då kan man använda den faktan och jämföra både med sig själv och andra. Och det stimulerar förbättringsarbete. Och man kan också se över tid att det verkligen blir bättre. Och sen är det förstås också väldigt viktigt som en grund i forskning. Genom att professionen matar in fakta så får vi också fakta att utgå ifrån och använda i förbättringsarbete. Och då kan vi jämföra med både andra och oss själva. Och sen så är det förstås också en viktig utgångspunkt i forskning för att på så sätt kunna förbättra vården. Karin Kristensson heter jag och jag är chef för det som heter Kansliet för nationella kvalitetsregister. Det är ju så att mycket av det ni ser här är frukten av ett långt, långt arbete. Ända tillbaka till 90-talet, ja ännu längre än så faktiskt. Ända tillbaka till 70-talet är det väl faktiskt när det gäller de första registren som kom inom ortopedi.
Och jag ska försöka knyta ihop det här lite grann. Varför pratar vi just om det nu? Jo, därför att den här långa utvecklingen under senare år också stöds på ett föredömligt sätt, både av staten, utav landstingen och regionerna. Och det är skälet till att så många också kan lägga så mycket mer kraft på de här registren idag. De här registren är ju, som ni nu har fått höra, en kunskapsbas i sjukvården tillsammans med mycket annat. En del av er har kanske varit och lyssnat på värdebaserad vård eller patientcentrerad vård. Många av er i alla fall som arbetar i sjukvårdssverige känner till att 2006 så kom man ut med öppna jämförelser i sjukvården. Det var väldigt unikt och väldigt omdiskuterat. Men mycket av de arbetena görs baseras på data i kvalitetsregistren. Nu har ni fått höra många här berätta om olika perspektiv på de här registren. Och jag skulle vilja att ni har med tre nyckelord faktiskt när ni går härifrån. Jag har sagt kvalitet lönar sig. Jag skulle vilja säga så här att det lönar sig under vissa förutsättningar att jobba med kvalitetsregister. Det ena är att registren ska vara användbara. Det andra är att det måste finnas en uthållighet och en långsiktighet i det. Och det tredje är att det måste finnas en fullständig öppenhet kring data. Och om man lite grann kikar in i de här olika nyckelorden som jag använder mig av. Så det som är speciellt med kvalitetsregistren, det är ju faktiskt att de har en sån bredd. Att de kan användas utav så många. För det första ska de kunna användas ytterst direkt eller indirekt för våra patienter. För det var precis det vi hörde i början. Det här är ett integrerat. Ett arbete med register ska vara integrerad i allt arbete i hälso- och sjukvården, ytterst till gagn för patienterna. Det ska användas såklart först och främst också utav de som jobbar på golvet. För de här data som ni har sett här, de hoppar ju inte in i registren av sig själv. Det läggs ner ett oerhört arbete runt om i Sverige för att mata in data. Då måste man naturligtvis både veta att man matar in det som är användbart, det som har hög kvalitet. Men också att det går att plocka ut det och använda det i det dagliga förbättringsarbetet. Och som någon också talade om här eller berättade, så låter det sig inte göras utan att man både får tid på golvet att göra det, tid i vardagen att göra det, och att man har ledningens stöd. Att man efterfrågar resultaten. Forskningen har ni fått höra om, där registerforskning har väldigt hög impact jämfört med mycket annan forskning. Så användbarheten är en grund. Och där ser vi att det har hänt saker under satsningen. Data har blivit bättre, både data som stoppas in och registreras och data som kommer ut. Det andra är uthållighet och långsiktighet. 1975 var det första registret. Tror ni att det är skillnad på om man har jobbat med register sedan 1975 eller man började 2012? Det här är som allt annat utvecklingsarbete. Det är inte en stopppunkt. Nu har det satt igång ett arbete som gör att vi börjar se skörda frukterna utav det. Men det kommer inte att vara slut när den här satsningen som staten och sjukvårdshuvudmän gör 2016. Utan det är precis som man arbetar med andra saker. Ingen skulle ifrågasätta att man skulle sluta arbeta med ekonomi eller ekonomisystem. Men det vi gör nu är att gå från ekonomistyrning och produktionsstyrning att styra utifrån också det resultat vi får. Det hänger ihop. Det är absolut inte antingen eller. Det är inte kvalitet eller ekonomi, utan det är faktiskt både och. Men det är inte säkert att debatten är likadan kring hur många vårdplatser vi saknar eller hur mycket sjukvårdspersonal vi saknar om vi inte gör lika mycket framöver för att vi tror att det är bra utan för att vi vet att det är bra. Och då har kvalitetsregistren en väldigt stor del i detta. Så att gå från satsning till att det här blir något integrerat är otroligt viktigt. Och sen kommer vi slutligen till öppenheten. Utan öppenhet och utan efterfrågan också för de vi är till för patient och allmänhet,
så är ju det här inte tjänar inte det samma syfte som om vi får den dialogen och det samspelet som är kraften i kvalitetsregistren i Sverige jämfört med de flesta andra länder. Det här görs med stöd ifrån de som betalar och finansierar vården, ytterst från skattebetalarna men via landsting och regioner. Det görs tillsammans med motiverade yrkesgrupper i sjukvården och utan dem hittills eller utan den motivationen framöver, det skulle vi inte heller ha kommit så långt och den måste vi vidmakthålla. Och de vi är till för först och främst, nämligen patienter och allmänhet, är nyckeln. Och utan efterfrågan från patienter och allmänhet och anhöriga så har det inte heller samma genomslagskraft. Och där känner vi ju att det är en enorm skillnad idag. Och vi har fått höra från flera register här att det inte bara är så att registren används för ett register på aggregerad nivå utan mer och mer länkas in tillsammans med dokumentationssystem och blir det inte registren i sig är till för, men på sikt kommer data in i vår dokumentationen som gör att det här blir och några går före att använda det som beslutsstöd i mötet med den enskilde patienten. Så ett jobb som har fått en väldig skjuts och som vi ser inte är någonting som kommer att avslutas utan som kommer att fortsätta. Möjligtvis vet vi inte exakt på vilket sätt, men där det jobb som görs är starten på något som aldrig kommer att sluta skulle jag vilja säga. Men som förutsätter allas engagemang, vad vi än representerar i det här sammanhanget. Så guldgruvan har kommit en bra bit på väg. Det viktigaste guldgruvan har bidragit med, och guldgruvan ska jag säga, är det beteckningen för er som inte känner till det, på en utredning som föregick denna satsning som vi är mitt inne i och som visade på att det är en guldgruva i form av en potential som finns i registren som kan användas mycket bättre. Men det här guldet kan fortsätta förädlas och det kommer vi alla att behöva göra. Och den viktigaste delen de här senaste åren är väl också att så många har fått tillfälle och möjlighet att sätta av tid för att arbeta med detta. Vi ser framför oss hur det händer massor med saker i landstingen på det teknologiska området. Våra gamla IT-system börjar så sakteliga att fasas ut och ersättas och mer och mindre stora planer på att kunna lösa allt. Det är en viktig förutsättning som öppnar upp otroligt mycket. Vi ser också en trend mot det som möjligtvis många tycker skulle kunna gå snabbare men ändå är på väg in. Nämligen att vård bedrivs i partnerskap med patienter. Inte bara i dialog utan i partnerskap där patienten är den som kan bäst om sin sjukdom och därmed också är den viktigaste förutsättningen för att de här registren ska utvecklas väl. Så vi har alla en roll i detta och hoppas att vi alla kommer att fortsätta verka för det. Stort tack för att ni kom idag. Och därmed så avslutar vi den här delen. Ni har sett innan, jag vet inte om det stod namn, Agneta Karlsson, vår statssekreterare som är ordförande i den styrgrupp som fördelar pengarna, var med här tidigt. Och sen så är ni Agneta Jans som är för en stund sedan, finns också i styrgruppen och är landstingsdirektör i Jönköping. Och här kommer Hans Karlsson som är avdelningschef på Sveriges kommuner och landsting. Det fanns ett antal grundintentioner när man kom överens mellan staten och landstingen att förstärka arbetet med kvalitetsregister. Jag tror det allra viktigaste det är att resultaten av registren ska leda till att patienterna får ännu bättre vård. Det är förmågan att översätta den kunskap vi får i kvalitetsregistren till faktiskt förändrat arbetssätt. De brister som vi ser, kvalitetsbrister, brister i hur patienter upplever vården, att vi faktiskt tar och analyserar det och jobbar med hur förändrar vi vårt arbetssätt. Det är det allra viktigaste med kvalitetsregisterarbetet. När landstingen och staten kom överens om att förstärka arbetet med kvalitetsregister så fanns det flera saker som man ville uppnå. Det allra viktigaste är att de resultat vi ser idag leder till ett förbättrat arbetssätt, alltså en förbättrad vård för våra patienter. Att man kan använda de utfall både för medicinsk kvalitet, för patientupplevelser till ett nytt sätt att jobba så vården blir ännu bättre. Det är det allra viktigaste utfallet av kvalitetsregisterarbetet.